fara det? Se här. Vad du? Lighter och rök? Vad fan ska du göra? Vad fan du stött? Jag ska springa i bror. För fan, jag ska fanna. Jag är inte så fan, Becka! Stopp! Vad fan du stött? Vill du räcka? Vad fan är det ni? Vad fan är du stött? Jag ska springa i bror. Det är fan med pilotin. Jävlar! Vad fan? Vad fan? Vad fan? No. Vad fan är du inne? Jag brukar min egen superkraft. Och vad är det? Det är höger. Rik! Vad fan? Fan! Vad fan? Rik! Nej! Vad händer det? Vad händer det i satan? Vad fan är det? Vad fan? Det är Rik! Hey, stop it, man. Kunde önska jag kunde teleportera. Du ska hoppa fram med risonken så springer runt och hoppar så långt och springer runt. Ni tar med oss. Hoppa!